Nej men fatta, ha sommarsemester med Säp. Alltså, nej men de är med dygnet runt. Nu i sommar skulle vi på bilsemester till Bohuslän. Skulle köra bil från Stockholm. Ja, då kör den jäveln bakom hela vägen. Ja, och han är ju polis. Jag körde i 80 hela jävla vägen till Göteborg. Alltså. Stod tankar utanför Mariestad och kom han fram till mig och sa: du, nu är det 90-väg, nu kan du gasa på. Jag skulle kissa utanför Örebro, ställde mig och kissade mitt i natten på sån här rastplats. Man smyger ut där va, 1 på natten. Ja, då kör Säpo-gubben upp bakom. Här, alltså när jag kissar va. Och tänder helljuset. Tänker fan, han tror jag har brister i potträningen va. Han bländar mig den jäveln va. Jag kunde göra solkatter med ollonet på motorhuven. Sen när jag hade kissat färdigt och släckte han. Kommer ut och ska han tydligen kissa. Och jag tänker, jaha, ska jag lysa åt honom? Men jag har min bil är ju vänd på andra håll. Alltså jag får ta min iPhone och lysa på hans penis.